Ja, då säger jag god morgon. Det är fredagssoffan här i Borås stad igen då. Och jag är ju inte bara programledare, jag är ju kompetenssamordnare i Borås stad också. Och jobbar här på Stadskansliet och Janne Persson heter jag. Och det här är den andra sändningen nu då. Svante var ju här och välsignade sändningarna förra fredagen. Och en del har frågat mig varför det var en tom soffa i 4 minuter på den sändningen. Men det är ju så att det här är streamat. Det här är alltså ingen film som vi lägger ut på i etern så småningom. Utan det här är livesändning direkt. Och allting vi gör här nu, det kan vi inte ändra på. Utan det är vad som händer. Och en del har frågat mig vad jag sitter och tittar på nere i ert högra hörna då. Och det är en klocka. Nu är klockan 8:01. Och det är 4 grader ute här utanför Stadshuset i Borås, och jag har koll på lite grann hur långt vi har kommit i programmet och så här. Så att det är därför, och gästerna kommer in här ifrån er vänstra sida då och sätter sig. Och det här med webbsändningar, det har ju Borås stad hållit på med sedan 2008, berättar Göran Björklund för mig. Har han hållit på med att skicka det här med fullmäktige mötena och kommunstyrelsemötena. Så att Göran, han sitter här bakom kameran då och rattar alltihopa rent tekniskt. Så det är han som är min partner här då. Och sen är ju informationsavdelningen med också, Marie Ingvarsson och resten av gänget där uppe då, som hjälper oss med att hitta vilka som ska sitta i soffan och så här. Ja, i tisdags eftermiddag hade vi lite över 300 tittare som hade sett på detta. Så det är ju inte jättemånga som har gjort det än så länge. Vi är ju 10 000 i Borås stad, så att vi får se om vi får bättre sändning eller bättre tittarsiffror framöver. Men det är amatörmässigt gjort och det ska det vara. Vi strävar inte efter att få bli något nytt Sveriges Radio eller så här. Utan vi gör det här för att vi vill sprida lite goda exempel och vad som händer ute i våra verksamheter. Det kan ju till och med vara som så att en del tittar på vad är det för några som kommer med i dagens program, och sen så utifrån det så bestämmer man sig om man vill titta eller ej liksom. Men det skadar ju inte att titta på något som man inte brukar eller som man inte känner till så där jättemycket heller. För då så kan man få reda på lite nytt också. Vi har ett nytt tema den här veckan, och den här veckan är det då stadsdelarnas individ- och familjeomsorg som har fått både internationell och nationell uppmärksamhet som kommer att presenteras. Och gästerna som jag får kalla in till fredagssoffan här då, det är Kåre Örstig och Andreas Ekelund. Ni är välkomna att sätta er här. Ska vi se om jag har lite frågor till er om den här verksamheten. Till att börja med då, Kåre, dig känner jag ju till och vi har ju sett genom åren. Så att du kan berätta, vem är du och vad gör du idag? Idag, Janne, så jobbar jag som verksamhetsutvecklare för individ- och familjeomsorgen, den delen som tillhör stadsdelarna. Ja. Alltså riktad mot barn och familj. Okej. Okay. Och inledningsvis så lät det som att du ville ha reda på lite historik också. Ja, gärna. 1978 började jag i Borås stad. Hur kommer det, Andreas, det här med 70-tal? Ja. Då började jag som fältassistent här i Borås. Ja, sen har jag varit på ett antal olika verksamheter inom socialtjänsten. Ja, just det. Ja, och Andreas, du är en ny person för mig i alla fall. Berätta lite grann om din bakgrund då. Du jobbar tillsammans med Kåre nu då? Ja, det är riktigt. Vi jobbar på samma arbetsplats. Jag började ju redan 2001 i Borås stad. Så pass. Ja. Men har väl jobbat heltid där sedan 2004 ungefär. Först som socialsekreterare och sen som första socialsekreterare inom socialtjänstens barn- och familjeverksamhet kan man säga. Ja, ja. Och trivs med jobbet? Absolut, väldigt väl. Och ni jobbar för alla tre stadsdelarna då, fast ni har
Ni sitter på Väster liksom? Ja, det gör vi. Vi sitter på Väster men jobbar med som verksamhetsutvecklare mot alla tre stadsdelarna i Borås stad. Okej. Och om jag förstår rätt så var detta ett positivt resultat av omorganisationen, att man avsatte medel för just den här typen av tjänster. Det har vi inte haft tidigare, Kåre. Nej, så vitt jag kommer ihåg ändå så har vi inte haft någon som har haft som riktat uppdrag att jobba med verksamhetsutveckling. På dåtida socialkontor så hade vi utredningssekreterare, men de hade ju en mängd olika frågor att jobba med då. Så det här är positivt för Borås stads socialtjänst. Ja, just det. Och innan sändning här, eller när vi pratade tidigare då, så pratade du om ett samarbete som ni är på gång med Socialhögskolan. Du hade någon idé där? Ja, vi har fått ett uppdrag av stadsdelscheferna att försöka etablera ett praktikcentrum. Och att vi är på gång att göra detta i ett samarbete med Socialhögskolan i Jönköping och Göteborg. Ja. Och vad går det ut på? Då är det de fem förvaltningar inom Borås som arbetar med socialtjänstfrågor också, som är engagerade i detta. Och vilka är det? Det är de tre stadsdelarna och sen så? Arbetslivsförvaltningen och sociala omsorgsförvaltningen. Ja, just det. Och det här praktikcentrumet, där ska ni få in de här studenterna ifrån de här skolorna då. Och så går de ut i vår verksamhet och... Vad händer då? Är det mentorer som tar hand om dem där då? Eller? Ja, i planeringen så ingår ju då att det finns mentorer, eller vi kallar dem för någon form av lokala praktikhandledare, som ska hjälpa studenterna att få en inblick och börja sin förkovring i, vad ska jag säga, yrkets svårigheter och hemligheter. Mm. Och då de här, det blir lite rekryteringsgrund för Borås stad och utav de studenterna, då kan vi plocka de som vi anser är duktigast och utvecklingsbara, och så kan de få jobb i vår stad sen, eller? Ja, riktigt så enkelt kanske inte blir att vi kan plocka. Nej, det kan men inte. Okay. Vi har ju en förhoppning om att de blivande socionomerna ska uppfatta Borås stad då som en attraktiv kommun att arbeta i. Ja, just det. Så de söker jobben här. Ja, att de blir intresserade, nyfikna på oss och vill komma till oss och börja jobba. Mm, mm. Lite employer branding där liksom, varumärkets jobb där liksom, som ni bedriver där. De här mentorerna då, det är viktigt att vi har duktigt folk som tar emot dem. Ska de få en speciell utbildning då, eller hur ser ni på det? Eller? Ja, i detta så är vi också ute efter att försöka höja kvaliteten när vi arbetar med introduktionsplanerna för nyrekryterade socionomer också. Okay. Vi har ju då mentorer, men precis som man arbetar inom lärarkåren med mentorer, så vill vi också höja kvaliteten och inriktningen på mottagandet av våra nya medarbetare i socionomyrket med mentorer. Och då vill vi också med Socialhögskolan skapa ett samarbete och att de hjälper oss att utbilda mentorerna. Mm. Har du några idéer om vad som ska ingå i utbildningen? Ja, vi har ju sneglat lite grann på den planen som finns för, eller kursplanen som finns för lärarna här då. Ja, okay. Men framförallt handlar det om att lära sig att reflektera över yrket. Hur uppträder man? Vad handlar om gott bemötande? Hur kopplar man teori och yrket? Mm. Hur arbetar man med kvalitetsfrågor? Det där med reflektion där gillar jag. En av mina käpphästar, att vi reflekterar alldeles för lite i våra arbeten och får en gemensam bild av vad vi gör och så vidare. Andreas, du jobbar en del med skolorna, apropå mentor och skolor och så. Du jobbar med alla skolorna i stadsdelarna, eller? Nej, det är väl inte riktigt sant. Jag jobbar ju i första hand med socialtjänsten, barn- och familjeverksamheter. Ja, just det. Men i det så ingår ju att försöka hitta vägar för att söka oss tillsammans med skolorna mot bättre samverkan kring barn och ungdomar, och särskilt då kring utsatta barn och ungdomar kan man säga. Eller barn som riskerar att fara illa på olika sätt. Ja, just det. Men det är inte på samma sätt i de olika stadsdelarna, utan du har lite olika ingångar på de olika stadsdelarna. Ja, det har väl kommit så att man har i de tre olika stadsdelarna har man valt lite olika vägar kring det här arbetet, och vi har också ett grundkoncept som handlar om att vi ska försöka
få viss del av våran öppenvård mer stadsdelsanknuten för att de ska lära känna lokala förutsättningar i stadsdelen och få ett bättre samarbete med skolor i en viss stadsdel och så. Ja. Och då har man valt lite olika vägar som sagt. Så att det håller vi på att jobba med tillsammans med stadsdelarna i ett par olika projekt. Ja, okej. Okay. Projektform. Ja, det kan man säga. Ja. Så får vi utvärdera efter ett år eller så och se vad det har gett. Ja, just det. Och se hur man ska fortsätta. Men sen hade ni något samarbete med medelstora kommuner där. Du nämnde Jönköpingkåren där ni hade något på gång med placering av barn och det här. Ni jobbar inte mot att placera barn på institutioner utan ni tänker er då att ni kör med familjehem och detta. Ja, vi är på väg och starta upp ett arbete. Man kan kalla det HVB-samordnare eller samordning av barnen på något som vi placerar på olika former av institutioner. Ja. Jönköping är en kommun som vi bedömer har kommit ganska så långt i det här arbetet. Det innebär att de har mycket familjehem? Nej. Nej. De har blivit ganska så duktiga tycker vi på att arbeta tillsammans med institutionerna. Okay. Och utveckling av vårdplaner, genomförandeplaner, alltså säga syftet med vården. Ja. Och höja kvaliteten på vården också. Och här har vi en idé också om att i ett samarbete med Jönköping att förbättra vårt samarbete med institutionerna. Ja, just det. Och att vi får ut kvalitativt mer. Mm, ja. I samarbetet också med. Det är lite känsligt att prata om pengar i de här sammanhangen kanske, men det blir kostnadseffektivt som ni bedömer det. Ja, jag tycker inte det är känsligt att prata om pengar. Nej. Vi ska okay. vara kostnadsmedvetna om det här, för det är dyrt. Ja, det är jättedyrt. Det är jättedyrt. Ja. Ja. Ja, okay. Och jag är helt övertygad om att både institutionerna och våra kollegor som jag som medarbetare är intresserade av att få ut mycket för investerade pengar. Ja, ja, ja. Framförallt så är det barnen och deras familjer. Precis. Som ska ut mycket. Och egentligen så var det väl detta som danskarna kom hit och tittade på. Det var hur ni jobbar med familjehem och institutioner och så vidare. Andreas, ja. Kan du säga något nu? Grunden är att de kom till oss var ju för att de hade noterat en skillnad, en ganska stor skillnad mellan Danmark och Sverige. Där de ser att i Danmark så har de betydligt fler institutionsplacerade barn och institutionsplacerade under betydligt längre tid än vad hur det ser ut i Sverige. Där vi har istället mycket mer barn i familjehem. Ja. Och sen så sökte ju de då en kommun att åka och studera för att se hur går det här arbetet till i praktiken. Och hur kommer det sig att man har lyckats komma till den här stora andelen familjehemsplacerade barn? Och då efter att ha pratat runt med bland annat Socialstyrelsen så kom de fram till att Borås var en socialtjänst med god kvalitet. Ja. Och då ville de komma och studera oss. Härligt. En duktigt folk som jobbar i Borås stad. Absolut. Igen. Det var svara för våra verksamheter, ja. Naturligtvis. Men det var till och med någon socialminister i Danmark som var intresserad av detta. Och ja, det var ju så då att ett utvärderingsinstitut i Danmark som heter Krevi kom tillsammans med representanter från två danska kommuner och var en vecka hos oss inom barn och familj och också inom andra verksamheter. Så de var ute i verksamheterna och tittade? Ja, visst. De gjorde intervjuer och följde med i verksamheten på olika sätt. Gick bredvid lite kan man säga. Ja, ja. Och den informationen som de fick ihop under den veckan den sammanställde de sen i en rapport som kom i mars 2012. Och det var den rapporten som socialministern i Danmark sedan tog upp att titta och uppmanade väl mer eller mindre kommunerna att Sverige är ett intressant exempel och Borås är ett intressant exempel och det är värt att studera och titta på hur de gör. Jag tror jag läste i det här klippet eller pressmeddelandet att Härning skulle införa den här svenska modellen då. Ja. På 4 år eller hur det var. Ja, det är riktigt. De var hos oss nu här under hösten. 30-tal representanter från Härning kommun i Danmark.
Och anledningen till det var att de har fattat ett beslut i Herning kommun om att de ska söka sig mot den svenska modellen av institutionsvård för barn och ungdomar och familjehemsvård och också öppenvård. Och kommer då för att detaljstudera oss ytterligare då, kan man säga. Jättebra. Ja. Ja, det är spännande att höra verksamheternas erfarenheter här och att ni har samarbete med Danmark då. Nu är klockan faktiskt kvart över åtta. Och det innebär ju då att vi tittar ut. Vi har ju fönstret här på er högra sida då, och det är ju uppehållsväder, så att det är ju fint. Och rapporten här som jag har jämte mig, det är växlande molnighet. Kåre, du var inne på att det skulle bli fint väder vid femtiden på lördag, eller vad du sa? Ja, det ser nog ut att bli lite ljusare på i morgon. Okej. Okay. Ja, vi tackar för oss ifrån fredagssoffan, och så ses vi nästa vecka.